God morgon internet. En sak idag ska handla om något alldeles fantastiskt. Det är inte purfärskt. En del av det är faktiskt 10 år gammalt. Men jag blev så lycklig så jag var tvungen att dela med mig till er. Jag ska passa på att säga också att en sak idag kommer ifrån Dubai. Jag är här i ett par dagar och jobbar och det är verkligen smällvarmt här. Men det betyder också att det är iskallt inomhus. Så att man får vara lite försiktig. Men jag ska inte klaga för att det här är... Det blev en sån glädjestund idag för att jag blev påmind om någonting som är 10 år gammalt och som är alldeles fantastiskt. Jag lyssnar på en podcast som heter 20,000 Hertz. 20KHZ ska du söka på för att hitta den. Och det är en podcast som handlar om ljuddesign. Det kan vara allt ifrån liksom ljudsignalerna i Tjernobyls kontrollrum till You've Got Mail-rösten till varför det plingar och låter som det gör i våra applikationer. Men så här, 2009 för 10 år sedan, det var ett fantastiskt år för att då hände 2 saker som jag nu blev påmind om då. Och 20,000 Hertz pratar om den ena. Det är The Virtual Choir. Det är alltså en kompositör som heter Whittaker som 2009 fick en video skickad till honom med en flicka som sjöng en av hans låtar. Och han tyckte det var så coolt så att han kickade igång ett projekt som han kallar för Virtual Choir. Och den första installationen av det här, den släppte han 2010 tror jag det var. Och då var det alltså 185 sångare från 12 länder som bidrog. Det var helt enkelt så han satte upp ett kit liksom så. Den här låten har jag skrivit, den ska vi sjunga. Och sen så dirigerade han och de sjöng in i sin webbkamera. Och sen tog han de här filmerna och samplade ihop dem till en 185 man, kvinnor, stark kör från 12 länder. Han gjorde om det här 2011. Med Virtual Choir 2.0. Och då var det över 2000 röster från 58 länder som var inblandade i det här. Virtual Choir 3, Water Night, som han släppte 1900, ska vi säga, han skrev den 1995 och släppte den 2012. Då var det 3746 sångare från 73 länder. Personer som satt framför sin webbkamera och sjöng in i den och sen så samplade han ihop det här då till den här fantastiska kören. Och han sa också så att alla som ställer upp och lägger upp en video här kommer att komma med i kören. Sen kan man väl tänka sig att han vred lite grann på rattarna där för att jag hade själv inte haft en chans där. Han gjorde om det här, ska vi säga här, som mest här nu, fyran här då, femman gjorde han, nej fyran ska vi säga, jo fyran är den största hittills för sen började han skruva lite grann på konceptet. Då var det alltså 8409 videos ifrån 5905 personer från 101 olika länder. Ni måste gå in och lyssna på det här. Det är så mäktigt. Ni kan bara söka på Virtual Choir så kommer ni att hitta det här. Men det som då också är fräckt utöver då den här professionella kompositörens experimenterande med att styra, får man ju ändå säga att han gjorde, han styrde de här människorna där ute till vilken låt de skulle sjunga och hur det här skulle gå till och han liksom, han hade en idé om hur det här skulle bli redan från början. Så finns det då någonting annat som också hände 2009. För då släppte en kille som kallar sig för Kuttiman. Han var då en 27-årig ung man ifrån Israel. Nu är han en 37-åring då eftersom det har gått 10 år. Han är fortfarande Israel från Jerusalem. Och fortfarande musiker. Men vad han gjorde det var att han satt och hängde på YouTube. Och så hittade han en snubbe som spelade trummor. Och så letade han vidare så hittade han liksom att herregud, det är jättemånga människor ut som lägger ut såna här how-to-videos. Så här spelar du den här paradiddeln eller så här spelar du det här breaket. Och han hittar gitarrister som visar hur man skulle ta olika ackord och han hittar någon munspelare som drog iväg. Och det här blev alltså en hel skivsamling
eller en låtsamling som han kallar för Through You, där han alltså tog de här enskilda små ljudklippen liksom så här, och så samplade han ihop dem till någonting som inte var tänkt från början. Alltså de här människorna som hade lagt upp sina how-to-videos på YouTube, de hade ju ingen aning om att det skulle komma en snubbe som heter Kuttiman och liksom sampla ihop det här. Och det här albumet och allt det arbetet han har gjort sen, det visar så tydligt på, precis som med Whittakers virtuella kör här, den här styrkan i alla de här rösterna tillsammans. Och det här kommer säkert att låta kackigt, så att ni får gå in på länkarna här sen och lyssna på detta själv. Men jag tänkte ändå, jag spelar inledningen av Kuttimans titeltrack då från Through You, den som heter Mother of All Funk Chords. Så här låter det. Well, what can I do? You could play that 16th note groove just straight. Going, you'll be amazed. Okay. Do it again. All right. Okay. Allt det här är alltså hopklippt i efterhand, så de kände inte till varandra. Lyssna nu, lyssna, okay. Lyssna. Let's just pick the mother of all funk chords. Let's pick a ninth chord. Det tog honom 2 månader, sömnlösa månader där han inte kunde äta en bit, utan han var helt uppslukad av det här projektet. Och det är så jäkla coolt. Herregud, visst älskar vi internet när det är så här bra. Ja, visst gör vi. Oh, lovely.